Ohohoho, det är en helt ny vecka. Jag och lilla Falke och Ringo och Rambo är i Romme och vi ska åka skidor och vi ska ha hur kul som helst. Det här kommer bli en riktigt rolig vlogg här på vecka för vecka. Falke är med, Ringo är med, Rambo är med, Katrin är med, hela moderna familjen. Och nu är vi i helt underbara Romme! Ja, nu är vi i liften här på väg upp. Visst är det härligt? Ja. Ja, är du taggad eller? Mm. Och du kunde ha samma snowboard som förra året. Mm. Men inte så länge till, va? Nej. Nej, men alltså det är ju helt underbart här. Romme levererar kan jag säga. Det här är liksom en liten, välskött och fantastisk backe. Som ligger bara dryga 2 timmar från Stockholm. Ja, det är så värt att åka hit och bara... Speciellt om man har barn, så det är ju drömmen för hela gänget. Falke ligger och sover och vi gör det bra. Nej, men det har varit en helt otrolig dag här i Romme och oj. Är det, nej men här kommer Gustav Vasa. Vad heter du? Rambo. Ja, ah, okej. Okay. Nej, jag trodde det var Gustav Vasa som skulle åka Vasaloppet, men ja. Nu ska vi till Bissbergs herrgård och där ska vi möta upp en hel del härliga vänner, Svante och Pim och Lasse och barnen och så blir det bastu och middag och mys och jag ska dessutom ta en liten sväng på mina längdskidor. Långskidor höll jag på att säga, men det är ju snart dags för Vasaloppet. Nu är jag framme. Nu ska vi äta en härlig middag här på Bispopsgården. Bisbergsgården, det heter inte Bispopsgården. Det heter... Bissbergsgården. Jag tycker personligen att de ska döpa om Bissbergsgården till Bingogården. Varför? Jo, för jag älskar upplägget. Jag älskar närheten till natur. Jag älskar att man bara kan åka skidor i Romme. Och jag älskar att man kan ta ett längdskidåkningspass. Ja. Är det här en lokal öl? Ja, det är det. Ja, Hedemora. Fy fan. Hörrni, jag har en jävligt bra idé. Berätta. Som vi ska köra ikväll. Med Lasse allihopa runt middagen. Ni vet Masquerade, kom ni ihåg när man gjorde det? När alla skulle stå still och göra en panorering. Alltså att vi gör det typ 1-2 år för sent. Ni kommer inte ihåg, nej. Nej, jag ska förklara sen. Nej, men som sagt. Och här sitter jag och njuter i fulla drag. Och när jag säger fulla drag så menar jag i ordets rätta bemärkelse. För att jag börjar bli lite full. Så att jag njuter fullt ut kan man säga. Åh. Nej men, alltså, jag älskar det här stället. Och framförallt så tycker jag att det är så fantastiskt att de har tänkt på allt. Bissbergs herrgård. Det är liksom, det finns bastu, det finns snö, det finns sommar, det finns bröllopsvigningsmöjligheter och det finns mat och dryck och det finns liksom, nej men allt. Och det finns bärs, allt finns här. Allt! Det är bra, eller? Ja. Hej! Cool! Det är otroligt fint här, vilken hela inramningen är så här barnen i Bullerbyn här. Ja, precis. 50 olika djur! Ja, inte olika då, men 50 djur totalt, ja, 50, är det säkert. Ja. Det är... Men kan man säga att det här är Dalarnas Kolmården nu? Ja, men absolut. Ja, gud vad häftigt. Åh, så härligt! Sluta!
Ja. Är det skönt att värma händerna, Esther? Ja. Ja. Är det skönt, Ringo? Det är ganska bra med glasögonen. Men jag har hört om en stor gris. Jag vill också se. Alltså, hur kan han inte förbereda mig på att jag ska öppna dörren och möta honom här? Ja, nu är vi inne här hos Jonathans familjehus. Och, vi har hittat en gris. Inne i huset? Ja, det har vi. Vad är grisen? Det är oh my god. Men den ska ju vara så svarta. Men grisen ska jag hitta nu. Har du haft sådär med din gris? Ja. Du har ju bärit en gris. Ja, det har jag. Kolla, svansen. Svansen. Liten gris. Alltså Märta är så svårflörtad. Märta. Det här är en riktig gård. Vad händer här då? Nej, men det här är liksom, det är bara emuer och lemurer och det är så mycket konstiga djur här. Och Rambo sitter och kälar med en katt av alla djur. Jag matar Smulan. Det är Smulan. Smulan. Oh. Smulan. Smulan. Oj. Jag älskar det. Det är från Gambi. Vilka roliga var Falke. Ja. Oj, oj, oj. Och den är ju toppskick också. Var försiktig nu så att ni inte repar den eller någonting. För den går ju... Ja. Kolla tyvetan! Ja. Vilka roliga djur det var här, eller hur? Ja, coola bilar. Ja, coola bilar och coola djur. Ja. Åh, vad kul. Vad är det med dig? Jag vet, vi har nya perfekt. Kan gå hemma på. Har vi tre så ska jag få en till. Vad ska vi åka för någonting nu? Snöskoter. På snöskoter. Nu är det safari. Ja, men nu är det lite skotersafari. Och det är så mycket med barnen och allting. Ja, den är häftig, eller hur? Ja, men du vet. Och så är det en hjälm borta och på handskar som ligger i någon annans bil. Och så är det på skidglasögon, längdskidor, snowboard, skridskor. Man bara så här, alla de här grejerna som man ska ha med barnen och alla aktiviteter. Och ja, det är ju... Det är inte klokt. Men det är härligt. Man är helt så här röd och mulen. Hörni, tack för att ni har tittat. Nu har vi kommit tillbaka. Nu ska vi åka hem till Stockholm. Vi ska natta barnen. Det här har varit en helt fantastisk helg. Full av aktiviteter och god mat. Maten är helt otroligt bra på Bispbergs herrgård. Och den drivs av bland annat... Jonathan och Anna som är vänner till Katrin och till mig då, som har tagit hand om oss hela helgen. Tack Anna, tack Jonathan. Och ni som vill ha en riktigt härlig helg eller kväll eller dag eller inte vet jag, kanske en konferens med likasinnade eller ett stort gäng med vänner eller varför inte ett bröllop. Ni ska genast ta kontakt med Bispbergs herrgård i Dalarna. Det är en helt magisk plats. Tack för en drömhelg. Tack för att ni tittat. Hej då. Vi ses nästa vecka. Ciao.